Tillagda fyra. Ja, där står det klart. Landskrona Boys är tillbaka i Superettan efter två års frånvaro. Kolla på det här jublet när Landskrona det här året då får kvaljubla. Förra säsongen tog det stopp mot Öster, men det här året mot Dalkurd så går det vägen för Landskrona som fixar det. De är tillbaka i Superettan och ett enormt jubel naturligtvis. Och en så stark säsong ifrån Landskrona i ettan, andra plats som gav kvalspelet. Och ja, det blir en del vätska där på planen och kolla på de här känslorna på Niklas Nielsen som alltså varit så skadedrabbad i sin karriär, men som har tagit sig tillbaka och nu får vara med och bära upp Landskrona till Superettan. Ja, det här är känslor, det här är idrotten när den är som finast och här det omvända då när det är som jobbigast för Dalkurd som trillar ur. Men det här är en blick och känslor som det är när det är kvalspel. Det är ju så vitt skilda känslolägen av förklarliga skäl efter att ett sånt här dubbelmöte tagit slut med den oerhörda lyckan hos Landskrona. Och nu blir det snabbt belysningen nedsläckt här på arenan och sen utanför arenan fyrverkerier här också som ni kanske ser där på himlen. Ja, det är ett firande som lär pågå väldigt länge för Landskrona. Ja, det var spännande väldigt länge den här matchen. Men det där 1-1 målet ifrån Filip Olsson, det gör ju naturligtvis väldigt mycket av skillnaden. Det var ju den sparken ifrån Filip Olsson som gör att Landskrona kan fira. Ja, här är Malcolm Moensa som lappas om där också av Billy Magnusson, Landskronas huvudtränare.